Yes, vi kom vidare. Tack och, alla ni som röstade på oss. Jättegulligt och jättenervöst var det när vi satt där ute. Skoja. Vårat skjul. Ja. Idag ska vi till Sala. Ja. Och sen är det Örebro. Inlämning. Ja. Ja. Och sen vidare därifrån. Nu kommer vi till Tobias. Upp mot Värmland någonstans. Ja. Det ska bli riktigt nice. Hjälp oss nu under hela våran vecka. Ja. Följ oss, rösta på oss. Messa till oss via Facebook. Absolut. Ha det gott. Puss och kram. Hejdå. Det är nog den kortaste videon vi har gjort. Ja, fast vi börjar bli proffs. Det fortfarande spelas in.